de første Xbox, og så den måtte kopiere et pæl og sånt. Vi tar den første banen, så garanterer jeg at vi får ikke noe av YouTube. Det var högre jag läste om ni lyssnar noga. Det är som att jag köpte på något jävla emulator. Så många noobs gör som lägger upp. Jag körde på emulator 1, men nu vill jag bara köra på originalkonsolen. Som till exempel testar blandade retrospel tror jag det är en liten. Då kör jag på emulator. Men jag slutar med den för jag har typ alla konsoler som någonsin gjorts nu. Och då hade jag ingen gammal konsol, men nu har jag massa retrospel och sånt. Som jag kommer i kapp. Som att det här är första banan bara. Jag tror att det är en ganska dålig bil. Kanske därför var det så svårt. Man ska bromsa så mycket som möjligt i kurvorna för att ta i kapp. Jag har märkt att det är noobs man gör mot nu på första banan. Men det är irriterande att man inte får bromsa så mycket när man ligger under. Vilket gör det väldigt svårt och kommer jag inte vinna kommer jag inte lägga upp det. Jag har inte annat dåliga kommentarer. Plus att jag kör på svåraste svårighetsgraden. Den där kurvan är skitenkel. Oh men fuck you! Fuck your ass! Men den är bakom ska man alltid köra så för att de åker utanför vägen och då när de gör det så har du alltid chansen att komma före. Jag har märkt och då vinner man. Alltid. Nu kommer man att vinna troligtvis för det sista varvet. Yes!